komma hem. Det är bara att slappna av. Känner du hemma? Ja, tack. God morgon! God morgon. Välkommen. Välkommen! Lite mysigt på morgonen. Varsågod. Idag, måndagen den 13 oktober, så börjar vår nya kampanj. Vi är bäst på bolån och det ska vi visa. Det här är en bolånekampanj för att stärka vårt varumärke och visa att vi finns och att vi är riktigt, riktigt bra. Det är något speciellt som utmärker den här kampanjen. Berätta om det. Det här är för att visa att hos oss kan man ta sitt bolån hemma. Precis som man är klädd i vad som helst och bara vara sig själv. Bolån hemma helt enkelt. Det går ut på att man inte behöver gå till banken och klä sig fint eller bete sig på något sätt som inte är naturligt. Utan man kan ta sitt bolån hemma framför datorn och i telefon. Och det är det vi vill visa med den här kampanjen. Hur kom ni på något sånt att man ska gå runt imorgon och hur kom ni på det? Det är för att visa och illustrera att man kan faktiskt ta sitt bolån hemma och vara sig själv. Därför så valde vi att illustrera det med en morgonrock. Hur har kunderna tagit emot det? Jag tror att kunderna kommer tycka att det här är jätteroligt. Det är glimten i ögat och det är att visa att vi är någonting som inte storbankerna är eller står för. Att vi är ett kul, modernt och lite piggare alternativ än de trötta storbankerna. Hur kommer den här kampanjen att se ut? Den här kampanjen kommer att vara en reklamfilm som går i TV4 i Stockholm, Göteborg, Skåne och i Värmland. Vi kommer också att ha en Instagram-tävling där man kan tävla och ta den bästa selfien om hur man ser ut när man tar sitt bolån hemma. Fin, fina priser att vinna. Vi kommer också att prata med våra befintliga kunder genom ett EDR, alltså ett elektroniskt direktbrev. En e-post med den här kampanjen och vi kommer självklart, kanske det roligaste av allt, att synas på gatorna i Karlstad med vår lilla moppe. Med den lilla vita pian som kommer att vara ute i lunchtid och på andra tider och visa upp sig för Karlstadborna. Vad får de ta del av då, Karlstadborna? Och de ska få prata bolån. Alla fantastiska medarbetare på vårt kontor i Karlstad kommer att vara ute och prata om det roligaste som finns om bolån. Berätta om SBAB och era bolån. SBAB är till för dem som vill kunna prata bolån när man vill. Vi har ju öppet 8-21 alla dagar i veckan. Och för förstagångsköparna så är det ju mycket att tänka på. Där är vi med, från egentligen start till mål. Så att det kan man känna sig trygg i sin första bostadsaffär eller sin andra eller fjärde, vad det nu kan vara. Så är vi med och hjälper från ax till limpa. Du står här i morgonrock, kan du berätta lite grann om det? Ja, det är ju lite det att det ska kunna vara enkelt att ta lån och ansöka om lån via, ja, om det är lånelöfte eller bolåneansökan. Och det kanske inte alltid man hinner göra det under arbetstid. Och så då kan man då redan efter jobbet, bara när man har slagit av sig arbetsskolan, så kan man ringa, sätta sig i soffan i bekväm ställning eller hur man vill och ringa in till oss, prata med oss. Man kan också logga in på en hemsida och har man frågor sen så kan man bara höra av sig på våra telefonnummer 8121. Men ni går inte runt imorgon och varje dag här på kontoret? Nej, faktiskt inte. Det gör vi inte. Det hade varit trevligt kanske.